Alltså ni förstår inte hur trött jag är. Jag borde egentligen gå och lägga mig, men jag vill spela spel. Så here we are. Och jag har inte en aning om vad vi ska göra för någonting idag. Men jag ska spela spel om det så är det sista jag gör. Vilket blir det sista jag gör, för jag kommer sova med dem hela morgondagen. Och jag får gå på astronomi. Det vill jag göra. Eller ska man snacka med... Det här ska vi kunna göra. Vänta, vi gör det här till att börja med. För jag tror att det kan vara kul. Säger jag så här, ut i skogen och slåss med troll. Det kanske inte är troll, I don't know. Idag, för den som undrar varför jag sitter och streamar så här sent, så har jag haft en köksdesigner från IKEA hemma hos mig och vi har designat mitt kök. Så jag är jätteglad över att ha fått professionell hjälp så det blir gjort ordentligt. Och det blev jättelikt det jag hade tänkt mig från början. Bara det att det blev korrekta mått nu också. Så jag är jätteglad över att jag tog den hjälpen. Det var verkligen vad jag behövde för att veta att det blev bra. Så jag ska nu imorgon höra av mig till Hasse hantverkare och säga: tjabba Hasse, vill du glo på mitt kök eller? Och så hoppas jag att han vill berätta för mig hur mycket pengar de kommer ta för att implementera köket. Så på den nivån ligger vi. Och då vet jag att de är ganska fullbokade på IKEA, så att just nu kommer jag inte kunna få mer hjälp av dem förrän i mars. Så i mars kommer jag kunna gå till dem och liksom göra klart hela köksplaneringen, för vi har lite kvar, så här, alla fin detaljer. Och sen efter det så är det bara att beställa. Och sen hoppas vi att bygggubbarna kan köra och sen kör vi. Så det är läget med mitt kök. Jag flyger nu. There you are. Nu travar vi iväg här. Trav. Okej, det är lite för långsamt, det galopperar. Full fart. Oj, hjälp. Vänta, kan den hoppa också? Den hoppar. Oh my gosh. Oj, vänta, det här gick dåligt. Nu gick det verkligen helt i skogen. Nu var inte alls dit vi skulle. Oj, här var någonting som ville slåss med oss. Jaha, men hur hamnade vi så här egentligen? Vänta, nu fattar jag ingenting. Jag trackar den. Jaha, vänta, den... Vart ska jag någonstans då? Jag är på väg norrut. Dit. Set waypoint. Så, nu borde jag få hjälp att hitta fram. Jag vet inte vad jag ska någonstans. Var är min waypoint någonstans? Titta, kan jag slå sönder de här när jag flyger på djur? Det kunde jag, kul. Chatten hänger inte med på displayen. Det är helt sant, gör den inte alls. Jag vet inte varför. Let me give it a try. Jag har provat att klicka runt och se ifall jag kan göra det bättre. Jag har ju suttit och försökt få igång den här streamen jättelänge för att det har varit en uppdatering av spelet idag. Bara bugg-uppdateringar egentligen. Och det kanske funkar här, vi testar. Så nu är det lite bättre. Så det tog mig evigheter bara för att komma in i spelet. Men alltså var är min waypoint någonstans? Set waypoint. Där, okej, äntligen. Det var himla mycket svårare än vad det skulle ha varit. Past the river, near the forest. I must be on the right track. Oj, här är någon så här beasten också. Och... Åh nej, en färg! Okej, är vi redo? Vi är redo, vi kör. Så jag gissar att herr Beaumont är död.
Nej, hjälp. Man kunde nästan gissa att det inte gick så bra med den här gubben. Var det så? När får jag... Så. Åh, gud vad dåligt det här går. Oj, hjälp. Han är level 25. Det här kommer inte gå så bra. Oj, vänta. Det här går jättedåligt. Jag bränna upp dig? Okej, det gick lite bättre. I'm not sure Madame Beaumont would want to know what really happened to him. Ja, han dog. Eller han är zombie nu. Det är Karl! Nej, jag skojar bara. Du är en jobber noll. Jag vill ha en Karl, men jag vet inte ifall jag kan äga en. Spoila inte tack, jag får upptäcka själv. Har chatten pajat igen? Jag vet inte vad det är mer än idag. Jag ser att jag inte kunde starta streamen direkt jag startade om datorn. Här var någonting. Så Bardolf har hittat infärgegrejer. This mentions inferi and something about it being Bardolph's turn next. Revelio. Journal entry. Bardolf. Han har lärt sig curses. Han håller på med Dark Wizards. An entry from Bardolph's journal. He overheard whispers. A plan, something to do with him. Jag tror att det var allt. Revelio. Låt mig schackbräda här ute. Ja, vi... How about some sightseeing? I should investigate. Jag ursäkta för att jag också är lite så här totalt owitty idag och lätt trött och förvirrad. Jag har suttit i 2 timmar och tjötat i mitt kök. Min mamma var här också för jag ville ha hennes mentala support egentligen. Slutade med att hon fick sitta och vara barnvakt åt mitt fluffiga barn som var lite stökig. Fast mamma tyckte det var skönt för hon klagar alltid över att Ida inte vill gosa med henne. Och jag vill säga, men det är för att då du kommer så vill ju hon bara leka med dig för att du försöker leka med henne hela tiden. Mamma säger ja. Och så nu då de faktiskt satt i soffan och bara chillade ett tag så liksom försökte Ida kravla upp i knät på henne till slut och mysa. Så mamma var ganska nöjd ändå till slut. Även fast hon fick sitta i 2 timmar och bara scrolla på telefonen. I do hope my brother is all right. Madame Beaumont, I do have some news of your brother. Oh, please tell me he's safe. He decided to pursue a new life. Jag tror det är bäst att vara ärlig. I regret to say that Bardolph had been turned into an inferius, and I had to kill him. What? But how could you possibly think that an inferius was my brother Bardolph? That's absurd. He was wearing a woolen jumper, hand-knitted. No, this can't be. I'm truly sorry. I wish it had been better news. I wish you well, Madame Beaumont. What more could I have done? Oh, Bardolph.
Inte så ledsen nu helt plötsligt. Bardolf, my dear, dear brother. Så nu har vi klart av en challenge också. Vi tittar här. Både combat och någonting mer. Där. Nej. Okej, så jag ska klara av 3 infamous foes. Så en till vet jag den där dagboggen som kommer äta upp mig någonstans. Avenging Wolf Mask. Och sen var det ingenting mer. Det var bara att jag liksom kan se den nu. Att jag ska ta 2 till för att få låsa upp den. Sen har vi quests. Och ser vi att här kan vi nu hämta en Lucky Leprechaun hat. Så vi har en hel Leprechaun assembly. Och vi tittar på mitt nya wand handle. Jag tror att det var snyggt. Där är det. Det var snyggt. Black and golden handle with a commanding point at its base. Det var snyggt. Vi tar det. Det passar väldigt bra till min stav. Och vadå, var det nya saker här också? Vad är this? Jag säljer den. Där. Åh, vad fin den var! Den tar vi så länge som springer runt här ute. Lagt choklad på bilen, det gillar vi. That's a keeper. Här nere, så. Och nu har vi Bardolf Beaumonts corpse. Trevligt. Så det är inte bara en Inferius, det är en Bardolf Beaumont. Hans brev som vi har snott. Jag vet inte vad mer vi ska göra. Vi kanske ska upplyga Gryffindor-tornet. Gryffindor. Kanske säga att... Ska vi se ifall jag kan göra ett annat. Här är vi ändå här. Vad heter det? Jag har helt tappat det. Too tired. Jo, Gryffindor-tornet för att lägga in några av de här Dangerous Key-grejerna. Varför bra med dem? Hallå, är någon hemma? En pumpkin statue, det tycker vi om. Bra saker. Och vi hittade en robe. Och sen verkar det vara ganska... Nej, vi behöver inte gå och sno deras godis, det känns lite taskigt. Här har vi ett till hus vi kan bryta oss in i. Det var också att de har hänglås på... Vad var ett hänglås som hände bara på dörrhandtaget? Inte att det hängde fast i någonting, nej. Here we go. Mine now, demi-guys. Hello there. You wanna come home with me? Och galjoner, tack. Dricka upp deras butterbeer, du ändå är här. Aha. En Graphon statue. Oh my gosh. Yes. Har du köpt en konsol, Johanna? Kul. Jag hade inte typ 15 grejer här alldeles nyss. Var det inte något? Jo, här. Jag är så blind. Runic scarf. Ja, så går vi här. Så. Jag skulle vilja ha fler mantlar, jag säger det varje gång, men det vore kul. Där har jag varit. Här står någon dude och ser helt allmänt skum ut.
Revelio. Den här dörren har varit låst sedan tidigare. Vänta. Aha. Det var en... Incendio. Bra, den ska vi till Room of Requirement med. Vi klättrar ner här. Här är Velio. Revelio. Men det är utanför. Det är någonting där nere också. Pumpkin fizz. Carbonated drink. Och man klättrar upp här också. Jaha, det var någon här igen, okej. Revelio. Där nere, ska vi se om man kommer dit. Där är någonting. Går vi ner här? I don't know what I'm doing. Det är skönare att göra så här. Fanns det ingenting här? Jag ser att det är en kista någonstans där i marken, så vi måste ta oss över här. This looks intriguing. Gör det? Jaha, vi har treasure vault här. Och jättemycket fiender. Vad är det för fiender? Banditer, bovar. Goblins. Dark Wizards. Eller? Men nu är de mot det här hållet. Vi sändar. Åh, en färg. Kul, mina favoriter. Hej, hej. Incendio. Oh, ja. Stupefy. Behöver använda... Incendio. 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 Ja, det var en till. Kul. Är ni döda? Så. Ni var ganska döda. Jaha, jag får inte komma in där än. Okej, ska vi gå och slåss med goblins där uppe då? Det tror jag goblins. Hej, hej. Ja. You're the one who... You need to hypocrite! Production! Is that the next you pure? You have...
Spring framåt. Spring framåt. Spring. Ursäkta, blev du en höna nu på riktigt? Men är du en höna för gott nu? God dag. Bye. All right. Revelio. Hur mycket kostar spelet på PS5? Det är väl typ lika mycket som på PC, eller? Jag vet att Regan har en PS5 och kanske kan svara. Ja, finns det ingen riktig loot att hämta här? Fake news. Jag kan inte redan varit här om den där är öppen. Mer ballonger. Ja, då är vi klara här omkring för stunden då. Jag har by the way absolut noll plan just nu, bara så ni vet. Jag vill bara ut och leka. Här har vi den här härliga dogbuggen också som höll på att mörda mig för ett tag sedan. Vi ska inte bråka med den för den är för höglevad för mig. Den är typ level 27 eller vad det var för någonting. Det var inte en krok. Där var en. Galoppbanan i SSO är inte levelbaserad, den är questbaserad. Man behöver ha kommit en ganska bra bit in i spelet just för att man ska få vänta lite grann när man gör det. Okej, var är jag nu någonstans? Jag är där, okej. Jag tycker att vi åker tillbaka till Hogwarts för att jag vill gå på en lektion. Nästan ingenting i SSO är levelbaserat. Nästan allting går bara på quest. Och sen är det bara att det är lättare att säga level för att man kommer inte nå questarna för en viss level. Men level restrictions tas bort mer och mer nu för att det ska vara questbaserat istället. Så att det makes sense med storyn när man gör saker. Revelio. How nice to see you, my young friend. Där startar vi. The Pink Smedleys will always look upon you as a trusted ally and friend. And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Spännande.
still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Ooh, nice. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed. Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Äntligen fick vi träffa Amit. Vi har hört talas om honom sedan tidigare, för evigheter sedan. My stargazing as long as I could. Nej. Jag missuppfattar vad han sa att det var någonstans. Sa nere. Alltså här nere. Jag tror det var samma väg. Aha. Incendio. Teleskop till mig. This was his old telescope. Looks practically brand new. Där, 42 galjoner. Går inte av för hackor. Så nu får jag gå och prata med honom. A pristine night for stargazing. Jag kan snacka med läraren också, men jag känner att det behöver inte göra nu. Jag tycker det var lite synd då att hon heter Professor Shaw och sen är Professor Sharp. Kunde de inte hittat på något annat namn till någon av dem? Oh, hello again. I have the telescope. It's nicer than I had expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes. What is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need someone to help you find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Oh, no need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Laddningszon. Vart hamnar vi nu då? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. Och det här kan ju We'll inte gå know it dåligt when we alls. see it. Onwards we go then.
Lumos! Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Vänta, kan det vara... It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. Om det är från Kentaurer så kanske jag har sett It's not det här that förut. creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Lumos. Lumos! Klot. Alltså, Amit, om jag använder ett andra former kan väl du ändå hålla Lumos upp då, om vi ska se någonting? Oh, no. Not this close to the school, Amit. Oh, wow. Okej, det har jag inte sett förut. Coolt. I think you should do the honors. Go on, try it out. Revelio. The constellation should appear near the center of your view. Det var häftigt. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Okej. Så... Där uppe. Titta. Nu om jag roterar teleskopet. Fel håll kanske. Zoomar vi ut. Och så roterar vi lite till. Stargazing is all about patience and precision. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Kul! Jag har sett de här borden förut och undrat vad jag ska göra med dem, så det var kul att jag undrar nu. Får jag post nu kanske? Main quest. Never do get tired of seeing the astronomy tower at night. Är det bara 5 What a stycken? view. I have learned of a wizard who is being harassed by Hallow. He may be able to provide the evidence we need to take Hallow down. We should speak with him together. Meet me at his home. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Okej, det var allt. Ska vi ta oss en titt här? Det är väl lite nya saker. Vi ska till Room of Requirement också. Vi går till Room of Requirement direkt. Det är lika bra.
är synd att jag kunde sätta igång så sent. Jag hade velat köra längre. Vi får se hur långt vi orkar med. Snowy Owl Scarf. Då gör vi. Här hämtar de andra goda. Nu åker vi till Hogsmeade för att sälja lite kläder. Det är som att det är typ det enda jag gör numera, men... Sen skulle vi kunna ta oss an någon mer sidequest. Sirona kan vi snacka med. Där har vi en goblin som snackar om biscuits. Okej. Why not? Jag har inte varit på jakt efter tops. Det är möjligt att det blir någon Dreamlight Valley stream, men just nu så tycker jag att det här spelet går först. Men det beror nog på lite grann också hur stor Dreamlight Valley-uppdateringen kommer vara nu då den sker. Det är om those days. Den 16. Ready for a little change in fashion, are we? Plenty to choose from here, so take your time. Har vi nya saker här? Jag tror inte någonting här är nytt. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to... Ska vi ta oss en titt här på om det är någonting kul här som jag missat. Att jag har fått fler fingerlösa handskar. Jag gillar de här bruna, de passar väldigt bra till kjolen. Jag hade ju fått en leprechaun-hatt. Ser verkligen leprechaunig ut. Jag har häxhattar. Åh, den här var söt. Synd bara att håret inte syns alls under. Undrar ifall det håret syns som man har längre hårstil. Så här, jag tror att här var nog ingenting nytt. Nej, här är det som det har varit. Och här hade vi, den här är ny. Det var rätt fin. Den där har jag sett förut. Den här tror jag dock är ny. Vågar jag nästan säga. Vi kanske såg den sist. Man har svårt att hålla reda på dem nu faktiskt. Den här är ny. Så söt. Den här är ny. Oh, det här gillar vi. Det är den här meshen jag gillar också. Nej, vänta, jag skulle byta djur också. Jag skulle vilja rida på den här snyggingen ett tag. Se här, combat. Där kan jag hämta den. Defeat 40 Dark Wizards. Jag har dödat 20 stycken zombier. Kanonbra. Jag har ju Dreamlight Valley, men spelet är just nu Early Access och då det släpps på riktigt någon gång, ingen vet riktigt när, så kommer spelet vara gratis. Och den de tar extra för är DLCs och så här extra content. Så jag vet inte ifall det är värt nu att... Alltså det kanske är bättre att vänta om man inte har panik för det. Roland Oak. Conjuration Spellcraft, ursäkta mig. Jag har spelat extrema mängder Dreamlight Valley by the way. Så för mig har köpet varit jättevärt, men jag vet inte ifall det är värt just nu.
Men spelet, alltså hela spelet är... That charm grinder. Den är du. Det är fortfarande bara early access. Spelet är faktiskt inte släppt på riktigt än. Sir, is everything all right? How kind of you to ask. The name's Ackley Barnes. And no, it is not. I'm plotting a sort of revenge against my ex-business partner, a conniving fiend by the name of Alfred Lawley. He cut me out of our herbology supply business just as we were getting started. Said I was too volatile to work with. I'll show him volatile. That must have been frustrating for you. Yes, it was. Terribly. I'm simply passionate about my work. Supercilious fool. He's passionate about things too, as I intend to remind him by relieving him of his prized possession. A venomous tentacular he's grown from a seedling that was to be the keystone of our business venture. I can't get anywhere near it with Ruth Singer watching me like an augury. Lawley's doing, no doubt. But no one would suspect a student. How would you feel about committing some grand plant larceny? You said Mr. Lawley was your ex-business partner. What were you working on? I had an idea to train venomous tentacula, create guard plants, if you will, that attacked when ordered. We hit a snag when one ate Lawley's Kneasel. After that, he cut me out of the business, the short-sighted fiend. Why do you need Mr. Lawley's venomous tentacula in particular? Simple. If I have it, then Lawley doesn't. Ergo, I can launch my business, and he must start all over again. I'm killing 2 snidgets with 1 stone. What else is in Mr. Lawley's cellar? All of Lawley's herbology supplies. He has quite the collection. Fill your pockets while you're there. Or to slow him down for a bit, and I can get my business going minus any competition. Den här duden känns sjukt shady, så jag kommer faktiskt säga nej till det här. Det är första gången vi faktiskt får säga nej till att göra någonting sånt här. I'm not sure this is something a student should be doing on your behalf. Oh, it's nothing. And he deserves it. Trust me. You'll be in and out of there in no time. Ja, så jag ser att tvungen att göra ändå. Very well. You've convinced me. Marvelous. I know a fellow seeker of justice when I see one. Take as many herbology supplies as you like while you're in his cellar. All I ask is that you bring me the venomous tentacula. Remember, just need that venomous tentacula. Revelio. Seems I need to find Mr. Lawley's cellar. Prata med Sirona. Hello, Sirona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgog? I did, thank you. In fact, we're working together to try and rein in Ranrock. Are you? I suspected you and he would get along. Perhaps best I don't know details of your plans. And I shall refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something. I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I've actually met Mrs. Sprottle. I recently spoke with her about her friend, Claire Beaumont. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity
what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aiden was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. Då kör vi på med den. Och vi var ju där för en liten stund sedan, så vi ska ta oss ut ur byn och ta oss en liten flygtur dit. Hogsmeade, here I come. Jag går in här. Nej, det kan inte. Hur långt måste jag gå för att få flyga? Typ här, va? Här, ja. Oj, nu blir sömn i då. Det är inte lätt att vara en trött liten korgi. Jag är jättemycket i sömnen. Jag har haft en rolig dag idag, tror jag. Träffade en hundkompis på vår lunchpromenad. Och så har min mamma varit här. Ira älskar min mamma. Och så hade vi besök. Ira tyckte det var kul. Upper Hogsfield. Now, where to find Mrs. Sprottle? Nice to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aiden used to collect hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aiden died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aiden took ill when he was collecting hawklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawklumps and collect the box of letters there. Sirona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she like? Goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Do you remember anything about the letters you put in the box? Oh, of course. A few letters from some of her school friends. Some nice memories. I even included a letter Sirona had written to me when she was staying with us. Thought she might enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always astonished at how much I've changed, and yet remain the same. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawklumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it.
Då ska vi ta oss den där cavernen. Här borta har vi ett astronomibord också. Det kan vi ju gå till. Knowing our meat, he's likely studied here. Här. Ska vi se här, zooma ut. Roterar jag. Så. Nej, vänta, nu gick inte de där ihop. Där. Jo. Mitt stjärntecken. Två. Jag har inte hittat alla nycklar, men jag har inte letat aktivt heller. Time to go a little quicker. Oj, här fanns det... Must have been imagining things. Okej, jag måste komma runt här lite grann. Så jag har en chans att slå tillbaka. Det funkar ganska okej, va? Eller? Jag måste verkligen hitta på ett bättre sätt hur jag ska hantera mina spellsets. Den blå används typ aldrig egentligen. Det skulle kunna göra så där. Jag skulle behöva kombinera de två, det kommer jag aldrig lyckas med. Men vi gör ett försök. This must be the cavern Mrs. Spottle mentioned. Enjoy stealing hypocrites, do you? It's shameful what you've done to helpless beasts. We're a clump hollow. Cave to find Sorona's box of letters. Perhaps I'll find more hawk clumps while I'm there. Better have a look around, see if I can find that box of letters. Lumos. Incendio. That's all the hawk clumps for now. Mrs. Spottle should be pleased. Ska jag bada här? Revelio. Oj, jag märkte inte att... Vänta. Hjälp. Jag märkte inte att det var jävligt snarare här. Fairy cap. Då går vi ut härifrån. Simmar vi upp här. Nej, det var fel. Eller kan jag klättra här? Nej.
Jo, jag tycker det är lite störande det här att det inte finns nog med spellsets för alla spells man behöver. Men gud, vi är i Moria. Vad är det här för någonting? Det bara, hej, gå och leta efter Horcrux. Och hamna mitt i, jag vet inte vad det är för ställe. Det ser ut som typ Azkaban. Nej. Så var det. Either I'll have to fight that kul! Dig vill jag slåss med förstås. Hjälp. Ja, drapp är bra. Vänta, är det flera troll? Nej, det är bara ett. Det var att jag är dålig på det här. Vänta. Nej, nu dör jag. Jag hade... Såg den bara så lite? Jag måste härifrån. Det var helt fel. Jag har inte rätt rollformler för det här. Jag försöker verkligen bara snubbla iväg nu, men det går inte så bra. Aj. För tusen behöver Wiggen väl om man får slåss mot den här. Aj. Spring då. Jag skulle behöva Pendo i det här läget, men jag vet inte. Vad händer om jag försöker öppna där? Jag skulle behöva den egentligen. Nej, det är helt fel. Man ska använda den för att få vad heter det? Klubban ur händerna på den egentligen, tror jag. Det verkar inte funka så bra här. One less foul hulking brute. Kul! Troll! Exakt det jag var ute efter. Det var ditten är också, va? Perfekt, det tar vi. Mer här nere. Ja, det är bakom där. Lumos. Hitta nu grejer också.
Okej, tror jag inte det behöver Lumos längre. Trollsnor. Det är bra saker, det tar vi. Trodde ni aldrig skulle föra mig säga, va? Ekorrar. galjoner, bra loot. Brev. Syrornas kompis Mirabelle. Nej men det här med att ha olika spellsets. Ni måste göra det via det här. Talents. Det är så ni får det. Backa. Här. Så att ni måste köpa de här för att kunna få extra spellsets. Och det är nog låst bakom quests. This must be Sirona's box of letters. Vad många... I should take this box of letters to Sirona. She'll be glad to have it back. I think that's everything. Sirona will be glad to have this back. Hamnar vi i Forbidden Forest. Ja, då går vi till Sirona. Men mer hårklamps. Har jag varit här förut och försökt komma in? Potentiellt. Jag tror att vi flyger lite. Flyg, flyg. Flyg, flyg. Jag liksom tänker att ni ska göra som vingfåle, att man bara pressar på mellanslag, eller liksom spammar mellanslag. Man behöver inte göra det här. Det är ganska skönt. Måste jag gå ner här. Jag får inte ta med mig min hippogriff in i byn. Jag kan rida en liten bit. No need to race now, my friend. Okej. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Då går vi till 3 kvastar. Och skulle jag få någon kul grej att använda in i Room of Requirement, och därför tyckte jag det var extra spännande. Nu har jag inte kommit jättelångt i spelet än, men jag undrar ifall det blir vinter sen. Spoila inte ifall ni nu vet. Jag tycker det är kul att få upptäcka lite as we go. Jag går ju väldigt sällan in i spel helt blind så som jag gör just nu. Och jag undviker alla spoilers jag kan om det här spelet, PGA. Det är roligt att få uppleva det själv. Hello, Sirona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some Horklumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. One of the letters mentioned Quidditch practice. Did you play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch.
Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw. I saw a letter from someone named Mirabelle. Is that Professor Garlick? It is. Still one of my dearest friends. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience to be an invaluable teacher. To borrow a phrase from Mirabelle, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. She taught me so much during my summers with her and Aiden. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand. And not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth of their kindness, and that of so many of my friends, got me through... well, got me through some challenging times, to put it mildly. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aiden. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Fick en keggshelf till room requirement, tror jag. Så det betyder alltså att om det står att det är en conjugation spell så får man helt enkelt möbler till room of requirement. Dit kan vi gå. Talk to the goblin in Hogsmeade. This must be it. What will I do without her? Does it get any more cozy than Hogsmeade? Hej på dig. Hello, is something the matter? Most decidedly, yes. My precious mooncalf biscuit was abducted by poachers up north. Oh, the vicious brutes. I tried to fight back, but I was no match for them. I'm sorry about your mooncalf, Mr. Garnuff. Just Garnuff. I'm only one goblin. Not a particularly brave one at that. I have no chance against a pack of bloodthirsty poachers. Oh, my poor biscuit. I can only hope she's able to escape. Why do you suppose the poachers took Biscuit? I have no idea. Mooncalf dung's highly valuable for fertilizing magical plants. I cannot imagine poachers care much about gardening. Who knows what they'll do to her? She could be flogged, skinned, gutted and stuffed. I assume. Oh, Biscuit. A mooncalf is an unusual pet. Why did you choose Biscuit? She followed me one evening, wouldn't leave my side. Never thought I was one for a pet of any kind. But now I can't imagine life without her. Mooncalves are often thought of as silly, simple-minded creatures. But I've seen great depth of character in Biscuit. I wouldn't trade her for a hippogriff or a hippopotamus, or even a goose that lays golden eggs. I'll keep an eye out for your mooncalf, Garnuff. How kind. If only all of Wizardkind was as gracious to goblins. If you do see her and can bring her safely home to me, I promise to reward you for your efforts. Do keep an eye out for her, and be careful out there. Poachers are... Vi ska hålla koll på henne. Då tänkte jag bara snabbt att jag ska göra en så liten switcheroo här. Jag har fortfarande inte alla trollformler här, men det gör inte så mycket. Vi gör lite sådär. Jag tänkte mest bara för att jag ska
vara redo ifall det faktiskt kommer någonting som attackerar mig. I should try and rescue Garnoth's mooncalf. I alla fall, kan jag öppna den här nu? Eller måste jag smyga mig på den? Jag måste smyga mig på den, okej. Och kanske att han måste flytta på sig för att han är i vägen. Okej, det var bara jag. 500 miljoner, det är värt. Ska vi ta oss en titt igen på questarna. Och här har vi någon random Hufflepuffare också. Det kan vi gå och kolla på. Det är mycket sidequests som dyker upp hela tiden. Jättekul. Alltså jag är seriös. Jag tycker det är jättenice att det dyker upp massa sidequests. Jag pratade med en kollega i morse om spelet för att han vet om att jag har spelat mycket. Och så snackade vi om det här att det är en sån grej att man ska klara spel snabbt hela tiden. Och så sa jag exakt samma sak som jag sa till er typ igår, att man får ju bara en chans att spela spel för första gången. Och jag vill inte stressa igenom för mycket. Och så här valid point som vi sen fortsätter snacka om gällande typ Pokémon som båda två spelar just nu. Jag tror han spelar Scarlet, jag spelar Violet. Man har ju bara upplevelsen att spela första gången en enda gång. Så varför ska man stressa så mycket? Jag tycker det är ganska nice att bara njuta av det här just nu. Jag kommer aldrig ha den upplevelsen igen. Hogsmeade, here I come. Oj, vilket coolt hår du hade. Might I ask a favor of you? Hur uttalar man ditt namn egentligen? Hello, is there something I can help you with? How do you do? I'm Satirist at Hogwarts, and I have an exciting business proposition for you. Now, it may surprise you to learn that someone of my obvious esteemed lineage would be in business. But I only want to help the less fortunate. How magnanimous. Oh, there's more. You see, I've been experimenting with a new beauty cream. A cream that will rid our glorious school of the hideous, greasy pustules plaguing our poor pubescent classmates. But I've run out of the key ingredient, Boobertuber pus. Boobertubers do grow in the Forbidden Forest, however. If only I could pay someone to collect a few for me. What precisely are Boobertubers? Disgusting things, really, covered in protrusions. One needs to squeeze them to collect the pus. They smell simply awful and seem to move on their own. Ugh, I wouldn't go near the things if it weren't for my devotion to my classmates. How on earth did you discover that Boobertuber pus clears one's skin? One cannot rely on spells for all appearance enhancements. The errant cast, for example, could relocate one's eyebrows entirely rather than merely thinning them. My darling and now perpetually surprised-looking neighbour discovered that on her own. Poor thing. I am convinced that beauty potions are the future. I'm forever looking for ways to make this world a more beautiful place. I suspected that if pure Boobertuber pus could cause boils, an altered form would likely reverse such abominations. And I was correct. I can try and find some for you if I have the time. Marvellous. I'd go myself, but I don't want to. I only need a few Boobertubers, but they grow wild, so you'll have to look around. Our spotty classmates are counting on you, so you mustn't tarry. Vilket namn? Sacarissa. Into the Forbidden Forest for Boobertubers. I hope it's worth the risk. Det hoppas vi verkligen. Vi ska inte ändra precis nu. Det är bara en kort sekund. Jag fick för mig att det var så här, jag känner igen det här. Jag gör en liten kort googling bara gällande Boobertubers, men nope, inget särskilt. Jag tänkte ifall det var typ så att Sacarissa skulle råka vara en liksom, person som faktiskt är med i loren gällande Boobertubers, men kanske inte. Hej, god dag och hallå. Vi har varit här förut. Det är en sån också. Revelio. You did away with all those dark wizards? Oh, I can't believe it. Good for you. Dogwood and Death Cap 3. Oh, goblins are hiding. Jag lever upp!
Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Någonstans här ute kanske finns en sån här moth. Revelio. Jag vet inte var. Vi hittar den någon gång. Ja, då ska vi se vad resten är. Level såg man nu det jag levelade upp, men annars ser man det här. Titta här på om det har kommit någonting nytt här. Ja, vi har fått någonting nytt. Jag tror det kan vara Jumper. Den här var nya. Oh! Det känns lite modernt nästan. Vi kan gå lite så här ett tag. Vi har en massa grejer. Jag ska bara kolla här. Alla nya grejer. Så mycket saker. Inventory. Här kan jag gå in på mer skills. Jag har ett talent point available. Är det bra att kunna sprinta när man har en disillusionment på? Jag tror inte det behövs faktiskt. Och det här är jag inte så intresserad av alls. Jag kanske skulle ta en sån här då. Typ. Det pulso kanske är bra. Det verkar hjälpsamt. En ny fiende vi har hittat på vägen. Det är väl det här härliga, roliga bergatrollet. Okej, så efter att den har slagit ner klubban i marken på båda händerna, då ska man använda flipendo. Okej. Jag visste jag skulle ju kolla en quest. Jag tänkte vi kan göra någonting mer. Det börjar bli sent som ni vet. Nej. Twiddle, det kan vi ju gå och göra faktiskt. Nej, jag får inte flyga här. Då kan vi bara åka dit. Gud vad långt bort hon bodde. Där har vi en ny också. Kan vi gå och ta det questet? What are you up to now? Nästa main story är att vi ska gå och prata med professor Fig. Men jag har massa annat att göra, så jag tror att vi gör lite sidequest en stund. Mrs. Twiddle, your husband was right. The statue was part of a puzzle. Oh, really? How exciting!
Yes, I had to destroy a number of large vases, and that seemed to activate some sort of charm on the statue. Well done. Oh, I miss having someone like you around with a thirst for knowledge and a quick mind. Well, my curiosity has been satisfied. Thank you for that. Who knows what I'll encounter on my next constitutional? Oh, my husband would be so pleased to know he was right about that statue. Ska vi snabbt titta på det nya wand handlet vi fick. Det ser ut så här. Robust wooden handle design in cream with dark escutcheon. Jag vet inte, patterning. Jag håller med till den så länge. Jag tycker om den. Och ska vi gå och plocka upp det sidequestet här borta. Mother's rolling in her grave, she is. Pardon me, sir. Come to stare at the fool, have you? There's poor Ig Haggerty, robbed by his own sister. She's robbed almost everyone now. So, who's the fool? I'm not sure I know what you're talking about. Then you're the only one who doesn't know about Catherine running off with that thief, Victor Rookwood and his lot. Good riddance, I said. Never thought she'd return to steal from me, us, but I just know it was her. I want her caught and sent to Azkaban for stealing a prized family heirloom, sister or no. What exactly was the family heirloom that the thief stole? A necklace. Belonged to the first of the Haggerty women. Hundreds of years old. So much history. She'll likely pawn it. Why would Catherine come back to rob the hamlet if she'd already left? Do I look like a criminal to you? How should I know? She always despised this place. Resented having to grow up here. Perhaps she did it to spite us. Are you sure Catherine is the culprit? It could be anyone. Thanks to that Rookwood louse, we're inundated with all manner of criminal. I wanted to believe it was any one of them, except Catherine. But she was the only one who knew where the heirloom was hidden, and she knew precisely which homes to rob. I could keep an eye out for the thief, sir. You? Nothing to be done by the likes of us. This is a job for the fine officer Singer, or some such authority. Besides, the thief, my sister, only strikes at night. Coward. Long past your bedtime. And what do you have for sale? I'd keep an eye on your belongings if I were you. Catherine will steal the eyebrows off. I ought to look into this thievery business for Mr. Haggerty once night falls. It's good luck for me you stopped by today. Där, och det här är inga saker jag behöver alls just nu. Glad you were able to stop by. Revelio. Work hard and don't be afraid to fail. Alohomora. Tillbaka hit mitt i natten, det kommer jag inte göra nu. Där finns det mat att stjäla, här finns det säkert pengar att stjäla. En hippogriffstaty, den är min. Här stal vi en halsduk. Place the hero och stjäl saker från alla människor i byarna runt omkring Hogwarts. Ja, oj. Ja. Det här är en sekund också. Där finns ett astronomitorn. Här också, eller astronomi, jag vet inte vad. Vi har banditkamp. Här har vi Merlin-grejer. Treasure Vault. Troll. Puffskins. Här nere på Priya.
Vi har en filguide vi inte har hämtat. Vi har också Ancient Magic Hotspot. Filguide vi inte har hämtat. Kartan är bautastor. Jag tänkte om man skulle hämta upp någon till sidequest innan vi bryter för dagen. Här kan man prata med Natty. Här har vi en Giant Purple Toad den. Här har vi en jag inte har hämtat upp. Men här har vi också ett bandit castle. Jag flög över den en gång och de försökte mörda mig så att jag flydde ganska fort. En niffler den. Giant Purple Toad. Mooncalf. Jobbernal. Purple Toad Testral. Borde nästan göra rent hus här uppe. Vi har infärg här också. Och det verkar inte finnas så mycket mer sidequests att hämta för stunden. Jag ska kolla på den här filguiden. Jag tror inte jag har varit här där jag kan Alhomora heller. Så jag kanske kan öppna upp någonting mer. Egentligen borde jag verkligen stänga av och gå och lägga mig. Men jag vill spela lite till. I've always said that travel broadens the mind. Titta, jag kan låsa upp den. Alohomora. Nu börjar jag få lite kläm på hur man kan göra det här. Så nu går det lite fort att låsa upp lås, känner jag. Rebellion. Så gör man. Snyggt! Jag gillar det brunt. Det passar bättre med svart i min stav. Ingenting här uppe. Klättrar upp här helt i onödan. Katastrof. Ingen dörr ut. Vi går tillbaka här. Hoppa över staketen. Är det här level 1? Ja. Alohomora. Rebellion. Det är någonting som är under huset. Jag får kolla sen. Christmas tree. Det behöver vi verkligen just nu. Jag vill ha en nifflar gosedjuret. Det skulle jag vilja ha hemma hos mig. Jag behöver lite mer möbler i mitt room of requirement, tror jag faktiskt. Jag vet inte, hur kommer jag ut igen? Där dörren. Den kamouflerar sig väldigt bra. Där. Då var en filguide kvar här också. Där. Någon fiende här i spelet också. Dagbog, kul. By design.
hittat en sån. Kan vi bryta oss in här? Ja, det var inte ens rätt hus. Då hittade vi taxidermy wall hangings. Okej. En kappa. Warning of rampant dog bug. Okej. Ja, det var bara en annan dörr. Någonting mer här. Kanske inte. Nej, vänta, har jag varit här? Ja, det har jag. Jag ska kolla här lite snabbt. Den hjälper inte. Den hjälper inte. Den hjälper inte. Vad ser ifall det var så svårt att veta vilka som är de nya. Jag tror den här. Nej, det ska jag bara. Den här kan vara ny. Det går inte att spela online med det här spelet. Det här är ett single player-spel. Åh, den hade jag tänkt köpa förut. Nu fick jag den gratis. Nice. Då har vi den på ett tag. Och nu är det sent. Ni behöver sova, jag behöver sova. Vi har ny utmaning imorgon. Imorgon är det onsdag. Och det är alltså uppdatering i SSO. Det som gäller är championat. Det är som ni vet min favoritgrej. Jag är jätteironisk. Jättetacksam att jag slapp jobba på det själv. Jag vill inte ha med championat att göra. Jag tycker inte om dem. Hoppas att det kanske blir bättre nu med uppdateringar. Jag vill fortfarande inte spela dem alls, helst. Men det är vad som händer i SSO i alla fall. Vad var den sista saken jag inte sett än? Där. Var det allt? Det var allt. Så med det, gå vänner, så tänker jag säga godnatt. Jag kanske reser någonstans här runt skolan. Så vi börjar någonstans nästa gång. Men annars kommer det inte missa så mycket kul. Så ha det så fint. Gå och lägg er. Vi hörs vidare när det nu blir stream härnäst. Vi röstade på avlida för att jag håller på att bli förkyld. Jag har varit så stressad på sistone så mitt immunförsvar är paj. Så jag tänkte ta en sovmorgon imorgon. Kommer bli nice. Ha det så fint och förhoppningsvis så ses vi igen nästa gång.